Hej och välkomna till veckans tv-program med Cecilia Wikström. För några veckor sedan så avgick EU-kommissionären Dalli på grund av en mutskandal, och Maltas nya förslag till kommissionär är Tonio Borghi. Vad tycker vi om honom? Jag tycker det är en stor, fet, präktig råskandal. Att de skickar oss inte en kommissionär, de skickar oss en dinosaurus. En dinosaurus? En dinosaurus? En dinosaurus. Det här är ingen kommissionär för det 21 århundradet. De har skickat oss en mumie eller en dinosaurus. En mumie eller en dinosaurus? En mumie eller en dinosaurus? En mumie eller en dinosaurus? Ja, jag ser rött alltså. Jag blir tjur på tjurfäktningsarena. Jag blir tjur på tjurfäktningsarena. Jag blir tjur på tjurfäktningsarena. Jag blir tjur på tjurfäktningsarena.